Och här i lopp fem har vi just fem stycken ekipage bakom bilen. De har cirka 100 meter kvar till start. Startbilen är den axar och de är iväg. Fem Katlines snabbstartar där invändigt. Två Mojito. Mellan hästar tre Ekslets Iceland. Fyra Slettons Trixie hängandes tredje. Invändigt även ett Elitrott som hamnar på efterkälken in mot den första svängen. Det är fem Katlines som har hand om kommandot. Utifrån jobbar tre Ekslets Iceland uppe som tvåa. Där invändigt två Mojito. Följer det gör fyra Slettons Trixie just nu som fjärde. Fem Katlines tappar gången någorlunda. Då passar de på tre Ekslets Iceland som pressar på ledaren. Fem Katlines kvar där invändigt. I andra spår två Mojito. Följer det gör fyra Slettons Trixie som kommer via andra spår. Invändigt och avslutar ett Elitrott. Två Mojito testar i andra spår samtidigt som vi får ledarskifte. Tre Ekslets Iceland tar över. Gör det före invändning fem Katlines. Vi kommer upp till halvvarvspasseringen 500 meter. 1.53. Fortsatt ledning för tre Ekslets Iceland. Här kommer två Mojito och pressar sig framåt när vi snart har varvet kvar. Två Mojito som då kopplar greppet för invändningen tre Ekslets Iceland. Nu i andra spår fem Katlines. Följer som fjärde gör fyra Slettons Trixie. Närkontakt nu för ett Elitrott. Två Mojito tar över ledningen, drar även undan med några längder med 900 meter kvar. Tre Ekslets Iceland följer där bakom som tvåa på utsidan. Följer fem Katlines ut i spåren. Testar nu även fyra Slettons Trixie som hittar som andra ytter. Invändigt avslutar ett Elitrott när två Mojito drar undan med klar lucka. Det är tre Ekslets Iceland som tar upp jakten i andra spår. Fem Katlines har med sig... Har med sig fyra Slettons Trixie i anfall bakom ett Elitrott. Två Mojito utökar sina luckor ner till konkurrenterna. Vi kommer upp till 1000 meter. Vi kommer upp till det varvet på 1.51,8. Två Mojito alltså som drar undan i ledningen. Det har varit galopp under vägens gång. Detta för fem Katlines. Vi har med två Mojito som håller en klar ledning när vi närmar oss slutsvängen. Där bakom där är tre Ekslets Iceland som jagar vidare. På utsidan fyra Slettons Trixie som jobbar sig framåt med spåren. Fem Katlines luckat lätt Elitrott. Två Mojito drar undan i klar ledning när vi är i mitten av slutsvängen. Fyra Slettons Trixie tar då hand om andra platsen. Gör det för invändiga tre Ekslets Iceland. Som fortsatt stretar. I spåren testar fem Katlines där invändigt ett Elitrott. Men de slåss om silverpengen inför upplopp. Två Mojito som har jättelucka till konkurrenterna. Fyra Slettons Trixie nu uppe som tvåa. Fem Katlines på dennes utsida där invändigt i Ekslets Iceland. Nu har ett Elitrott fått närkontakt men då har två Mojito försvunnit från sina konkurrenter. Har 40-50 meter ner till de övriga konkurrenterna som slått som andra priset. Amanda M. Gustafsson har dragit undan och står för storslagen seger. Det blir två Mojito!